wanna take you out. Välkommen till en ny video här på min kanal. Vi är tillbaka i Malmö. Förra veckan så var jag iväg. Vi var i Sundsvall och träffade min mormor. Vi var i Ydre. Ja, vi har flygt och flängt massa. Du får prata också, mamma. Ja. Nu kom vi hem igår i alla fall och solen skiner. Så vi har kidnappat, oj, lilla Louie här, för att vi ska ta honom på en liten promenad. Nu vill han gå. Jag tänkte vi ska åka till Västra Hamnen kanske, och så får vi se vad som händer. Du får följa med. Nu åker vi! Nu ska vi åka! Vi, Louie! Kom igen nu! Kan du hoppa, Louie? Kan du hoppa? Kom igen! Ja! Vill du ha en godis för det? Godis! Nej! Kolla här! Var det godiset? Sökgodis! Sökgodis! Var är godisen? Han vill inte ens ha det. Okej, nu åker vi, Louie. Stanna där nu! Det är steg S, vi har fått in hunden i bilen. Till Västra Hamnen och det är dags för en liten promenad. Jag har aldrig använt en sån här förut, så jag har lite svårt med klickandet. Oj, vad det kliar. Hej, vi är så glada. Oj, oj, oj. Som man har väntat på dig. Ja, fick en lemonad till dig. Yes. Och en salty caramel is cappuccino till mig. Oj, nu jävlar. Sen så har jag en liten kardemummabulle här. Oj. Surprise! Okej, okay, Louie. Då tar vi ett litet smaktest. Caramel iced cappuccino, vad de nu kallar det. Kan vara med. Vad har ja, du? En. Jag tror det heter grapefruit. Pink lemonade. Någonting sånt, ja. Mm. Det var god i varje fall. Den här var sinnessjukt god faktiskt. Jag älskar när det är sån här foam on top. Jag tror de kallar det cold foam. Då har vi en rosa. Mm. Jättegod. Och Louie är en duktig, duktig liten pojke. Som har äntligen slått sig ner. Men ja, nu är vi i Västra Hamnen. Här kommer en båt. Ta en liten fika. Här kommer en båt. Gud, så trevligt. Snurra. Sitt. Sitt. High five. Sitt. Nu har vi kommit till stranden. Nej, bryggan. Eller? Bryggor. Ja, stranden med bryggor. Stranden med bryggor. Här kommer man. Är du redo? Nu ska vi ta ner Louie på bryggan fast man inte får det. Så vi får se hur det går. Men nu ska vi bada i alla fall. Klockan är 1:30 och vi ska till ett ställe som heter Hallongården. Yes. Vi ska plocka hallon. Vi är på Hallongården och vi har redan plockat nästan en hel sån här. Man får ta hur många man vill mellan klockan 1 och 3. Men man måste ju betala för dem såklart. Så man... såklart. Som man gör, man tar en liten, här har vi lite hallon. Dra av helt. Skål!
åka hem och käka upp dem. Tada! Tada! Gud, det här är jättemycket hallon. Ja, jag vet. Hallon, hallon! Jag har fått 3 pannkakor. Sylt och grädde. Jag gillar att, jag gissar att det är hallonsylt. Så nu ska vi fika vid björken. Eller? Ja. Ett liten såhär lantgård, lite cheesecake, lite pannkakor, lite getingar. Mm. Men framförallt hallon. Framförallt hallon, exakt. Kolla på det där. Mm, oh my god, hallonsylten är så god. Fy fan vad gott. 10 av 10. Mm, yes. Mm. Mm, jättegod. Mm.